Herregud. Kom här och lyssna. 110 nu på varenda station, eller hur? Mm. Det blir bara några minuter. Så vi får ut maximalt på träningen, eller hur? Ja. Jag ska ha koll på vilka färger vi ska ha. Bra boys. Vi kommer köra 6 spel. En skillsteknik i mitten. Och så vänd och vrid skillsteknik här nere. David säger, vi kommer köra 60 minuter. Så när vi kör, då kör vi. Då ligger vi på maxfart hela tiden, okej okay, boys? Ja. Då kör vi dit, tar vi vid 10. Så har vi 10 minuter för att visa. Vi kommer fädda till 110 och visa att vi... Sen tar vi blå till 10 vid. Tillsammans med en 11, vi går bort från det. Så tar vi grön pin 10 i mitten och svart pin 10 i mitten. Du är inte där. Jag är svart pin 10. Här är vi. Då ser vi fan i puckarna i effekta utrycket från såren. Och ni står där. Hallå, du är 09, inte 10. 09 ungefär. Hela, lyfta upp. Där kommer vi göra precis som vi brukar göra på helplan. Alltså, jag säger vilka, hur många som kommer till plan samtidigt. 1 mot 1, 2 mot 2, 3 mot 3. Snabba ryck, vi kör 15 sekunder, så byter vi. Är det mål, kasta in en ny puck. Har vi någon målvakt, hade vi. Ja, men... Var beredd nu! 2 mot 2! Jag får inte det fram! 1 mot 1! Nej! 1 mot 1! 1 mot 1! Jag ramlade i början. Jag fattar inte vad som hände. Jag fastnade med skriften. Hur många blir det? Jag blir det! Kort! Den tar till. En mot en. Där vi. Kör!
Byta 2 mot 2. Byta 2 mot 2. Men tejpningen, den var för kunglig. Ja. Tejpning för kunglig liksom. Ja.
Kom igen nu, Fille. Visa vad skåpet ska få. Kom och två passar. Kom och två bytet! En mot en. Kom igen nu, Karlsson. Läget är det. Det är bra. Är du på mål? Ja, byte en mot en! Lyckas du va?
Hur går det? Ja. Pingislunga. Vad var det jag sa? Pingisvang? Ja, det där, man får inte sparka i kull. Nej, men nu så har jag liksom puttat mig i ryggen. Ja, du ska vara på vita där i sådana fall. Man får inte tackla Louie! Ja. Hela. Hur går det? För min bra tippning. Ja, fan. Ungefär som din kondition just nu. Efter träningen. Det måste man leta passningar och göra sig spelbar. Alltså ut i fickorna, trianglar, hela tiden. Man kan inte åka. I så fall ska man bara åka för det öppna. Pille!
korka mig. Va? Kan du få korka mig? En liten bana med däck. Det är kul. Vi ser hur den går. Vi ska upp så och runda alla så här. Ganska simpelt. Nu är alla här. Två grejer vill jag ha alla varv. Klubba med isen. Och maxtempo. Och då vill jag ha matchtempo hela vägen fram hit. Det finns bara en grupp som har grejat det i alla fall. Vilka är det? Det spelar ingen roll. Okej. Okay. Första matchtempet. Mår du bra då? Jag har nog. Då får du åka och sätta dig. Jag tror att du ska dricka. Om man ont är okej. Jag måste säga det då. Första varvet. Framåt matchtempo. Andra grejen kommer ni ihåg. En grej satt av två. Vi provar igen. Vi får nytt försök. Vi gör samma sak med puck. Ett tips. Jag vill inte ha något kladd med puck. Charlsson, hur åker vi snabbast framåt med puck? Du har inga motståndare. Klubban är som att bara trampa. Hur håller du klubban? Så åker du inte snabbast, tro mig. Ja, men så. Där ja. Här. Järnet framåt. Glidsväg. Järnet framåt, glidsväg. Kör vi. Inget knapp. Jag vill att vi har blicken där hela tiden och bröstet mer eller mindre. Hur svänger vi runt däcken då på bästa sätt? Bröstet eller höftöppning? Höftöppning. Ni väljer om ni vill ha med eller utan puck själva. Jag förstod inte. Ska man åka liksom? Här är spelet. Blicken mot spelet. Blicken mot spelet. Ja, kör vi.
vänster med puck framför mig här. Var lugn, gör det. Åt vänster? Åt vänster. Nu gjorde den så här, kolla. Nu gjorde den jättekul, så här. Vad är skillnaden att ha den här? Båda klubborna, eller båda händerna på klubban. Vad är bättre med det då? Mer kontroll. Ja, varför är det bra då? Det är bra när man spelar hockey. Vad vill du göra för någonting på en hockeymatch? Jag mål. Ja, hur gör vi det då? Inte fan gör vi så här i alla fall. Titta, vi skjuter ju här. Jag täcker pucken, jag köper en passning. Här kan ju inte jag. Okej, Peter Forsberg drar den i ribba. Men vem fan är Peter Forsberg här? Inte har jag sett honom här. Nästa varv då, gubbar. Utan puck, blick och bröst mot kortsidan där. Matchtempo, klubban i isen. Kör vi! Fatta. Jag är nöjd och ni är nöjda. Ja. Ja. Passa på att andas på vägen upp hit. Kör det. Fille, går ju vatten med dig. Får dricka. Tjena, Kjolsa. Tjena. Vi har lite bästa bara. Två stycken vita. Kjolsa, Fille. Har ni koll på den här? Nej. Den har ni kört, tror jag. Säger Jesper. Upp med puck. Utsida däcket. Rumpsväng. Ta med puck. Blicken upp. En åtta. Här vänder vi till gamle. Förra säsongen. Vi har kört den här säsongen. Ja, kör vi! Blick upp!
lagat någonting. Svettig har lagat. Har du varit sjuk? Ja. Ja. Ja, jag
skitdålig kondis. Ja, men det är det man tappar, det är färskvara kondition. Jag vet. Min kondition är piss. Va? Min kondition är piss. Vad sa du? Min kondition är pissdålig. Jag är svintrött. Gärna samla stjärnor! Två mot två här. Hela tiden. Ja, ja. Vi börjar med två gröna, tre backar. Två svarta börjar med pucken. Mm. De grönas jobb är att ta pucken från er. Och passa upp till en grön kompis. Då blir ni backar och nya gröna. Jaha, till och med. Okej. Det är tre svarta. Fyra. Nej, jag kommer. Men han har lite ont, så han... Han kan komma lite senare. Okej, gröna börjar som backar. En, två gröna, en. Elliot, skynda! Kom igen, Elliot, fart nu. Ville Charlton börjar som anfallare. Elliot, det är den här, passa upp. Ni gröna är med på kompassen. Okej. Thank you.
Den var ju knappt i... Yeah.
måste pressa ner dem så att de inte kan passa upp. Och i backen! Håll direkt, kom igen i sista övningen, killar! Det är bra. Riktigt bra kört.